Just idag så har vi ju en slutövning i våran utbildning för sambandsoperatörer. Själv har jag ju också gått en utbildning nu som då heter sambandsledare. Det här är det där man knyter ihop säcken och alla får öva det som de har hållit på med här i veckan skarpt och skicka meddelanden fram och tillbaka och föra lägeskarta med mera. Jag tycker absolut det roliga är att se hur alla verkligen faller in i rollerna och brukar allvar och gör sitt bästa. Och alla tycker det här är verkligen roligt. För det här är ju inte bara inötning, utan nu får man ju verkligen göra saker och ting. Ja, en av de största utmaningarna är ju att radio är ju inte samma sak som telefoni. Att man kopplar i en kabel eller sätter upp en mobilstation och så bara fungerar det. Utan det påverkas ju väldigt mycket av både terräng och konditioner, som det heter, beroende på tider på dagen och andra saker. Det har fungerat jättebra så här långt, och så vitt jag kan se så kommer vi att ha klarat det här bra. Visst nu på vår station. De här övningarna, de praktiska slutövningarna, är otroligt viktiga för eleven att knyta ihop samtliga kunskaper som de har fått under veckan. De har haft momentvisa övningar i princip hela veckan, och det här ger en möjlighet att knyta samman sina egna kunskaper men också pröva dem praktiskt kopplat till de andra grupperna som är grupperade runt om i Skåne här just då. Behovet av sambandsoperatörer, ledningspersonal är enormt stort. Sverige kommer behöva öka mängden sambandsoperatörer, sambandsledare, och det kräver också att vi får möjlighet att rekrytera framtida instruktörer för att klara av det utökade utbildningsbehovet. Mer information för dig som vill bli sambandsoperatör hittar man på fro.se. Där kan man både få information om avtal och befattningar. Man kan också få möjlighet att söka de utbildningar som FRO erbjuder.